En 24-årig man med medborgarskap i Eritrea har nu blivit åtalad för våldtäkt Dette efter att polisen vetat att han begått flera sexuella övergrepp i Göteborgs kommunaltrafik, men inte griper honom. Robel Tech Michael heter mannen som vid flera tillfällen sexuellt ofredat kvinnor i Göteborg under 2020. Han har blivit ett välkänt ansikte hos polisen och på Facebook har unga kvinnor skickat bilder på mannen och varnat varandra för, för honom. Det går att läsa i förundersökningen att han bland annat har tafsat på en flicka som var under 15 år gammal på rumpan och låren samtidigt som han haft både byxor och kalsonger neddragna. En annan flicka som var under 15 blev utsatt av Attack Kyle genom att han höll i henne, försökte kyssa henne och frågade om de skulle ha samlag. Båda attackerna skedde på en buss. Totalt är han dömd för fem ofredanden och två sexuella ofredanden och fick för det villkorlig dom i två år. Bara två veckor innan våldtäkten han nu står åtalad för så anmäldes Mikail för ännu ett ofredande på en buss. Hans offer skickade även in en bild på honom som hon tog med mobilen. Robel var vid tillfället vid fortfarande villkorligt frigiven, men greps trots det inte av polis. Den 8 februari så närmade sig den eritreanska bussofredaren en ny kvinna på bussen i Göteborg. I åtalet beskrivs hur Mikail gick till attack och fullbordade en våldtäkt vid Långgatan 3. Han har brukat våld mot det kvinnliga offret genom att strypa och bita henne samtidigt som han våldtagit henne. Polisen kunde gripa Robel Tek Mikhail på flyende fot från platsen och nu väntar domen. Åklagaren yrkar på utvisning då han inte är svensk medborgare men eftersom Sverige inte utvisar till Eritrea i nuläget så lär det bli svårt. Ett vanligt skäl till att eritreanska brottslingar slipper utvisning är att de riskerar att göra militärtjänstgöring, lumpen. Den eritreanska militärtjänstgöringen anses av Migrationsverket som skäl för asyl i Sverige. SVT uppger att den används som bestraffning.